Jag är fruktodlare i Kiviksdistriktet, så jag odlar väl 15-20 hektar äpplen och päron. Och det är en tradition att odlarna hjälper till här nere på marknaden. Äppelmarknaden i Kivik firar idag 20-årsjubileum och drottning Silvia invigde den idag klockan 12:30. I klimatdiskussionerna framskymter allt oftare uppmaningen att äta lokalt, trots att vi tänker globalt. Här i Kivik vet alla vad svensk frukt står för. Smak och kvalitet. Och den fantastiska äppeltavlan har avtäckts. Och den är även i år gjord av Emma Karp Lundström. Och den är gjord av 35 000 äpplen och cirka 70 000 spik. Så det är ju ett fantastiskt arbete hon har lagt ner. Vi räknar med ungefär 20-25 000 besökare här i år. Rekordet ligger någonstans där. Här har vi nu provsmakning på olika äpplen och päron. Här är Gravenstein som är jättegott nu precis. Det är rätt tid nu. Syrligt och jättegott att äta och bra till matlagning. Sen Klara Frispäron, det är päronets Rolls Roy. Det är, danskarna säger att det saftar inte, alltså man kan bita i det utan att det rinner i munnen. Eller så, utanför munnen. Sen har vi Signe Tilly som är ett typiskt matäpple, lite syrlig smak. Och Aroma som är väldigt populärt. Det är väldigt fin arom och god smak och rätt så hållbart också, långt efter jul. Sen en ny sort, Robinola, som har en speciell smak och är jättegott. Det är väldigt populärt i folk nu. Och det är en ny sort som är kommande. Den ska ni prova. Samared, som är lite tidigt höstäpple, som har jättefin smak också. Självklart så finns här mängder utav mat också. Just nu så befinner vi oss hos Bures fisk och här äter man stekt sill med stor glädje. Men här finns även andra matförsäljare på plats. Vi är ju i Skåne och vi är på Österlen, så vad passar bättre då än möd mat och god mat och mat i rättan tid. Och naturligtvis så är marknaden med äpplet i fokus, det är därför den är här och vi vill värna om det svenska äpplet och svensk frukt och vill att så många som möjligt ska få kännedom om att svensk frukt är någonting vi kan vara oerhört stolta över. Kvaliteten är nästan unik i världen. Första åren var det kanske mer än 5 000, men nu är det uppe i 20-25 000 varje år. Och det är väldigt fin PR för svensk frukt. Så det är en tradition som vi kommer att fortsätta med, för den betyder jättemycket för oss. Både till marknadsförare och helt ekonomiskt också, så är det bra.